Nu så ska det handla om det svenska biståndet. Den nya regeringen vill ju tillsammans med Sverigedemokraterna skrota 1%-målet. Och budgeten kommer från och med nästa år att minska. Beslutet kritiseras av bland annat biståndsorganisationer och de menar att det är helt fel timing med tanke på kriserna runt om i världen. Svenskt bistånd kommer förändras med den nya regeringen. Det sänks, 1%-målet försvinner, biståndsministern får också ansvar för utrikeshandel och biståndspengarna ska främja återvandring. Biståndspolitiken är också ett verktyg för att motverka irreguljär migration, öka återvändandet och bidra till ett effektivt arbete för frivillig återvandring. Och flera biståndsorganisationer har riktat skarp kritik mot den nya regeringens biståndspolitik. På Rädda Barnen är vi kritiska till att regeringen väljer att sänka biståndet, framförallt nu när världen ser ut som den gör. Vi har överlappande kriser runt omkring i världen och konflikter som gör att vi efter pandemin ser fler människor i extrem fattigdom, vi ser färre barn som går i skolan och vi ser ökade barnäktenskap och ökad barnarbete. Det är nu som världen måste kraftsamla, inte sänka ambitionen. Den frikyrkliga biståndsorganisationen Diakonia säger att den nya biståndspolitiken skapar oro i världen. När vi överger 1%-målet så överger vi ett långsiktigt åtagande och byter det mot ett treårigt åtagande. Och det skapar en otrolig, dels en otrygghet hos de aktörer som kämpar på där ute, finansierat och med stöd av svenskt bistånd för en ökad demokrati och jämställdhet och mänskliga rättigheter och klimat, vilket är långsiktiga processer. I regeringsförklaringen lyfts också humanitärt stöd, bistånd till det allra mest akuta. Men Cecilia Chatterjee Martinsen varnar för att fokusera allt för mycket på just humanitära insatser. Det är ju jättebra att vi fortsätter att vara en viktig aktör också när det händer katastrofer och när krig och konflikter bryter ut i världen. Men vi får inte glömma att det långsiktiga biståndet också kan vara en katalysator som förhindrar katastrofer. Till exempel i Somalia där vi nu ser en fruktansvärd hungerkatastrof. Där har vi haft varningsflagg i 1,5 år. Där hade vi kunnat förhindra den situationen som vi ser idag i Somalia där barn dör av svält om vi hade agerat för 1,5 år sedan. Så det gäller att ha både den humanitära insatserna men också det långsiktiga biståndet. Och här finns nu Johan Forssell, ny bistånds- och utrikeshandelsminister. Välkommen. Varmt tack. Du har ju tidigare ägnat dig mycket åt kriminalpolitik. Vad gör dig lämplig till ny biståndsminister? Ja, jag hoppas att jag kan komma in med lite nya perspektiv i det här väldigt viktiga men också svåra politikområdet. Jag har ju bytt områden egentligen efter varje val de senaste 12 åren. Jag har en hel del nya idéer tillsammans med regeringen som vi har pekat på här i regeringsförklaringen. Jag ser väldigt mycket fram emot inte minst att gjuta ihop de här två områdena. Just biståndspolitiken tillsammans med handelspolitiken. Så att vi inte bara bekämpar fattigdomen utan också visar på en väg till välstånd. Och den vägen går ju genom handel och genom marknadsekonomi. Nya idéer pratar du om, men vilken erfarenhet har du av biståndsfrågor? Vad kan du om det? Ärligt talat har jag inte jobbat jättemycket med biståndsfrågor tidigare. Men alla är ju nya på jobbet någon gång. Jag har jobbat mer med tillväxtfrågor. Jag ser fram emot här nu att inte minst träffa många organisationer. Jag har ju också väldigt professionellt utrikesdepartement som stödjer med det här arbetet. Ni har bestämt er för att överge 1%-målet och det hörde kritiken här från biståndsorganisationer. Det är dålig timing att skära på biståndet eftersom behoven är stora. Ligger inte någonting i det där? Jo, jag förstår deras perspektiv, men jag tycker man också ska komma ihåg en sak och det är att vi kan inte bara prata om hur mycket pengar vi lägger på biståndet. Vi måste också titta mer på kvalitet och på resultaten och det är ju vår övergripande ambition här. Sen är det så här att det är bara 5 länder i hela världen då som når upp till FNs mål om 0,7. Det kommer Sverige fortsätta att göra, men vi kommer inte att bygga ut och ha sånt där utbetalningsmål på 1%. Vi tycker helt enkelt att det finns också andra prioriteringar att ta hänsyn till här, inte minst här hemma i Sverige. Men ni ska ju nu prioritera hårdare. Ni ska främst satsa på stöd till Ukraina, fattigdomsbekämpning, demokratibistånd, kvinnors, flickors rättigheter. Vad är det som Sverige stödjer idag som ni väljer bort?
Ja, vi kommer återkomma till detaljerna i hur biståndet ska utformas framöver. Man kan väl säga generellt sett så har vi pekat på de här stora kärnstöden till FN, att vi vill minska dem då lite granna och istället prioritera civilsamhällets arbete. Sen kommer vi också att prioritera just Ukraina. Jag har fått ett särskilt uppdrag att hålla ihop just det humanitära stödet dit. Jag ser framför mig att det kommer att ta väldigt mycket tid och engagemang här framöver. Och Ukraina är ett bra exempel. Vi ska hjälpa dem med så att säga, den akuta situationen här och nu, det humanitära stödet. Men vi måste också på sikt hjälpa dem att bygga upp sitt land. Och där har vi ju väldigt många världsledande svenska företag som jag ser framför mig kommer att spela en viktig roll i det här arbetet. Men min fråga handlade ju om vad Sverige inte ska göra. Du nämnde där att FN-projekt till exempel ska få mindre pengar. Kan det vara lite mer konkret? Alltså, kan du ge exempel på projekt som Sverige inte ska ägna sig åt? Nej, det kan jag inte göra redan nu. Vi har bara gått en vecka här helt enkelt. Men vi pekar på regeringsförklaringen att just kärnstöden, de kommer att minska lite granna. Och vi kommer istället... Men menar du med kärnstöd? Ja, det är ju de stora stöd som vi ger rakt in så att säga, till FN, Världsbanken. Ja, till några, exakt. Och istället så kommer vi att prioritera då civilsamhällesorganisationer. Sen tycker jag man ska komma ihåg att vi talar ändå här nästa år om 56 miljarder kronor som svenska skattebetalare ska lägga på bistånd. Det är nästan lika mycket som hela rättsväsendet. Sverige kommer att fortsätta vara en väldigt generös biståndsgivare. I Tidöavtalet så framgår det att ni vill villkora biståndet till de länder som idag inte tar emot sina medborgare som utvisas från Sverige. Vad är ditt budskap till de där länderna? Ja, det är att de ska göra det som de har en folkrättslig förpliktelse att göra, nämligen att ta emot sina egna medborgare. Och vilka länder pratar vi om? Ja, det finns ett antal länder där vi har ett stort antal öppna återvändande ärenden och som samtidigt tar emot. Ja, Irak är ett exempel. Och de ska göra det som de har en förpliktelse att göra. Därför att vi har en migrationspolitik som inte fungerar idag. Och jag vill säga att det här Vilka andra länder kan det handla om? Ja, det finns ett antal länder. Irak är ett sånt, tycker jag, ganska aktuellt exempel. Med och vilka är de andra? Ja, det kan vara Somalia till exempel. Det finns fler. Men vi ska återkomma till detaljerna. Jag vill säga att det här är ingen mirakelmedicin. Men det kan vara ett verktyg bland flera andra för att få det här återvändandet att fungera bättre än vad det gör idag. Men till exempel Irak, där är det ju främst humanitärt bistånd som Sverige hjälper till med, men även till civila organisationer. Hur blir det med det? Ska det också dras in eller är det stödet direkt till regimen, till statliga organisationer? Nej, det här gäller ju inte det humanitära biståndet, utan det här är ju utvecklingssamarbetet. Så det är ju en mindre del och det är därför som jag säger att det här är ingen mirakelmedicin. Men ärligt talat, vi är i ett läge där vi har så stora problem med det framväxande skuggsamhället att vi måste faktiskt använda de verktyg som finns. Och förhoppningsvis så kan ju det här skapa incitament till de här staterna att göra det som de återigen, de har en folkrättslig förpliktelse att ta emot sina egna medborgare, men de gör det ändå inte. Och människor som menar att då kan fattiga människor drabbas, vad säger du till dem? Nej, men återigen, det är en grundläggande princip att om svenska skattebetalare ska skicka väldigt mycket pengar till andra länder att man också kan ställa krav på de länderna. Och förhoppningsvis kan det då verka som ett incitament. Sen påverkar inte det den totala biståndsramen utan då finns det ju andra projekt man kan arbeta med. Men vi måste börja fokusera mer på kvalitet och på effektivitet och inte bara hur mycket pengar vi lägger varje år. Ni vill ju också använda biståndet för att öka den frivilliga återvandringen. Hur ska det där gå till? Ja, vi ska återkomma till det. Det är ju en av punkterna i Tidöavtalet. Men jag tror att det här är det primära i detta som jag pekat på. Det är ju just de öppna återvändande ärenden, det vill säga personer som har fått nej på sina asylansökningar. Sen vill ju vi i förlängningen att vi vill ju minska så att säga, kriget och svälten i världen. Vi vill ju att färre människor ska behöva söka sig till andra länder av de här orsakerna. Så att även där kan ju ett bättre, effektivt bistånd helt enkelt förbättra livet och vardagen för väldigt många människor runt om i världen. Så att människor ska vilja återvända för att det blivit bättre där? Ja, eller inte behöva fly överhuvudtaget. Vi ser ju väldigt, väldigt stora behov runt om i världen. Och det är klart att om vi arbetar mer effektivt med biståndet så hoppas vi att vi ska kunna få bättre resultat. Johan Forssell, tack så väldigt mycket för att du kom ikväll. Tack så mycket.